another Fizzle Sticks production. B-E-I. Filip Turesson, 23 år gammal. Om min stil, jag vet inte riktigt. Det är många som har lite åsikter om min stil, både personligt och på hojen. Jag kan inte tänka mig något annat som är bättre än att få köra motocross och göra det man älskar och brinner för. Mitt namn är Linus Nylén. Jag är från Huskvarna. Kör en Kawasaki 250 Stämplar ut för idag.